kollar vi mikrocementprover här på golvet. Ser jag så att jag tar lite på badrummet här. Nu är det bra. Så får vi med. Och där satt gamla ventilationssystemet så och så. Och sen pratar vi på golvvärme här då, så då blir det termostat här någonstans. Precis. Då. Ja. Tanken. Ja, och här har vi dragningen där och där satt en ballefix. Ja, det förstår jag att ni vill köra. Det har ju blivit. Och här pratar vi eventuellt på spots här uppe då. Stämmer. Och då är gipstak med vind ovanför, så vi inte sänka taket. Just det. Det är perfekt. Kan man se någonting här? Det kan man. Där och där. Och så var den skörna där. Okej. Okay.